Då är det dags för att titta på V75 som går på Gävle imorgon lördag den 22 maj. Rickard Hjellström, hur har veckan varit för dig? Ja, veckan har varit bra så här långt får jag väl säga. Ja, kämpar på här nu med V75 inför imorgon dagen. Känns det som om Elitloppet verkligen närmar sig? Är det det som upptar ganska mycket av tiden för er som jobbar på travarna? Det är nog olika lite vad man har för arbetsuppgifter, men det är ju mycket prat om Elitloppet nu naturligtvis. Så är det ju. Sen har väl jag personligen inte haft så mycket just med själva arbetet med Elitloppet att göra än så länge. Så vi sitter ju med andra listor där. Vi tippar ju V86 i onsdags och nu är det V75 och sen nya listor till V86 lite senare i eftermiddag som man hugger tag i. Så, att, så blir det Elitloppsfokus där från, ja det blir från söndag då helt enkelt när listorna kommer. Just det. Och vi har väl en liten jackpot, Rickard, imorgon va? Just det, det är ju, var ju ingen utdelning på 5-1 i lördags på Umåker. Så att de pengarna där, det var väl runt drygt 31 miljoner kronor som förs vidare då till 7-1-potten imorgon på Gävle. Då vill vi gärna vara en del av det. Och för att pricka in det ska vi ge er lite tips. Det första tipset är som vanligt spiken. För att hitta bra spik så går vi faktiskt till V75-7. Där vi hittar en häst som i nuläget ligger på 45%, Admiral Ass, nummer 7. Berätta lite om hästen, Rickard. Ja, det här är ju en häst som Reijo Liljendahl håller väldigt högt. Hästen inledde också väldigt lovande som treåring. Han tog 5 raka segrar ifrån sin första start. Han har ju gjort många fina lopp. Han har ju bara hunnit med 18 starter dock. Så att det är en del som har stoppats upp där i karriären. Han har ju haft någon operation då tidigt. Sen nu efter den här senaste starten i förra året så har man opererat både någonting i munnen på honom och sedan framknäna. Så att det är lite sånt som har stoppat upp han. Men det är en häst som besitter väldigt hög kapacitet och som egentligen, man är nästan förvånad att han dyker upp i bronsdivisionslopp så här. Det får man väl säga. Och det är Örjan Kihlström som kör. Det är roligt, den evige Örjan Kihlström. Hur ligger han procentmässigt nu på vinstprocenten? Ja, han har ju senaste året då en segerprocent på 21. Men tittar man på senaste månaden så ligger segerprocenten på 26. Så att det är ju inte någon minus på det sättet i alla fall. Utan snarare är det ju plussiffror då helt enkelt. Ja, det är bra. Det är fantastiskt att han fortsätter att vinna så mycket. Det är väl bara Robert Berg som ligger framför honom procentmässigt i listan i nuläget, eller hur? Ja, om man tittar på årets 10 topplista bland segerrikaste kuskar så har han lite högre segerprocent än Örjan Kihlström faktiskt. Men annars är det ingen som utmanar Örjan på det sättet. Det är väl alltid så också. Det beror ju lite grann på vilka hästar de har kört, hur många favoriter de har kört och så vidare. Men Örjan får väl oftast köra ganska bra hästar, eller hur? Jo, absolut. Det är ju mycket, så är det ju mycket också. Men det är väl vad man visar för resultat också som gör att man förtjänar att köra bra hästar helt enkelt. Så blir det ju till slut. Och han har ju varit med i toppen i många år. Så att han ligger där uppe hela tiden på en bra segerprocent helt enkelt. Det är absolut inte sista gången vi har med Örjan Kihlström som kusken i vårat spiklopp. Vad har vi mer att säga om Admiral Ass, Rickard? Ja, jag sa ju att han har besitter hög kapacitet. Och för ett år sedan var ju med i fyraåringseliten. Där gick han ju faktiskt att utmana en så pass bra häst som Ecuridé som ju vann fyraåringseliten där. Men ja, han avslutade ju oerhört fort och var ju inte på väg mot segern, men han var i alla fall utmanande Ecuridé när han då galopperade kort för mål där. Så att det där visar ju en del av hans otroligt bra kunnande. Så att vi tycker att det ser bra ut här. Man kan ju berätta då också att Reijo Liljendahl har ju kört 2 vassare snabbjobb med hästen inför den här starten. Och han låter ju riktigt nöjd. Och jag tror inte att han plockar ut Admiral Ass om han inte är riktigt nöjd med sin häst och tror på en riktigt bra insats. Så att, det här tycker vi är en bra spik i omgången faktiskt. Det låter bra det. Gå vidare till skrällen. För att jaga miljonerna så går vi till, som vanligt, ett storlopp va? V75-2 där det brukar skrälla ganska bra. Hur har ni resonerat här? Ja, det gör ju det. Det är ofta det loppet hamnar under den här rubriken tycker jag faktiskt. Och det är väl inte så. Det brukar kunna bli en skräll. Det har ju
Konrad Lugauer som är hårt betrodd med 7 Maggiore i det här loppet. Och Lugauer själv, han gör ju ett av sina sällsynta besök på Gävletravet. Han har faktiskt bara kört 3 lopp där och det senaste var 2017. Och det gick bra då också, för då vann han ju med Harran Boko. Så att han har väl bra erfarenhet av Gävletravet. Nu ska den här stoet ut på långresa då, så får vi se hur det går. Men Maggiore, det är ett bra sto. Hon var ju med i en Breeders Crown-final i sista starten i förra året för 3-åringar. Sen har hon gjort 2 starter i år och formkurvan verkar ju peka uppåt i alla fall. Så att, visst ser det ganska bra ut för Maggiore inför det här loppet. Men spår 7 och ja, hon kanske kan komma till ledningen. Men vi tror att det kan vanka svar ändå. Så att, det kan bli körning här. Så någon given vinnare tycker vi inte att det är. Vi har ju självklart då ett antal hästar som hotar där. Är det först på framspår som du tycker de främsta hoten finns? Ja, vi har ju faktiskt lagt nummer 3 Nina Ginto som likvärdig segerchans som Maggiore. Och hon är ju i nuläget klart mindre betrodd. Så att 3 Nina Ginto är ju en väldigt intressant häst i det här loppet då. Hon har ju också visat väldigt fina fartresurser. Hon avslutade ju 9 tempo sista 700 meterna näst senast till seger. Sist så ja, då gick det lite väl fort första halvan av slutvarvet där. Styrdes ju på redan varvet kvar och gick under 11 i 600 meter och sen tog krafterna slut där så att hon stumnade till slut där då. Men skulle hon få spara speeden lite längre i loppet den här gången så kan hon avsluta vasst. Vi har ju några på bakspår också. Jag vet att vissa pratar varmt om nummer 11, Sante Griff. Vad tror du om den, Rickard? Ja, det är ju också en väldigt speedig häst. Sante Griff har ju varit ute i V75-lopp 2 gånger i rad. Senast blev det ju helt fel. Och det är bara att glömma den lopp helt enkelt. Gången före det, då spurtade hon mycket vasst i ett V75-lopp som ju Ottilia Fri vann. Och hon avslutade ju faktiskt under 6 tempo sista 200 meterna och det var den klart snabbaste avslutningen på sista 200 meterna på hela den tävlingsdagen. Så att det finns fina resurser i den här hästen. Men ja, hon måste väl få lite ryggar och så, för då är hon ju väldigt vass då. Och nu är hon ju dessutom mindre betrodd än hon har varit i de här 2 V75-loppen hon har varit ute i på slutet. Så då ska man inte glömma Sante Griff. Nej, bra det. Sista hästen vi får nämna där, Violet Face nummer 6, vet jag också att någon nämnde, är ja, en häst man inte vill missa. Nej, exakt. Nej, men den är också ett kul skrällbud i loppet här. Hon har ju inte startat på ett tag, men hon har fått en medveten träningspaus inför det här. Man har siktat hit, hon är snabb ut. Hon öppnade faktiskt riktigt bra från spår 7 på just Gävletravet i ett lopp i höstas. Så att skulle hon komma till ledningen så låter man intresserad av att köra där. Så att då kan det ju vanka svar för 7 Maggiore. Och Violet Face kan vara en kul luring. Det är bra, då har vi en del hästar att sikta på i skrälloppet. Vi går vidare till vår sista avdelning som är chas. Vi går till V753 för att chasa bort en av hästarna som fått mest förtroende i det loppet. Nummer 5, Mr. Brilliant, Per Lennartsson kör. Vad är det som gör att den inte riktigt är förtjänt av sina 18% som den har i nuläget, Rickard? Nej, vi har ju satt den i betydligt lägre segerchans och rankat han 5 bara också. Så att vi tycker väl inte att han är något av de hetaste segerbuden i loppet. Han har ju gjort 4 starter för Robert Berg nu och vunnit 2 av dessa. Han har gjort det bra då vid segrarna. Men båda gångerna från ledningen. Hästen är ju snabb ut, men frågan är om han är tillräckligt snabb för att komma till ledningen den här gången. Det tror inte vi. Bland annat är nummer 4 Aurora Borealis som är på insidan. Väldigt startsnabb och spetsgynnad. Så där kommer nog inte Jörgen Westholm släppa ifrån sig någon ledning om nu den kommer till spets. Så att, Mr. Brilliant tycker vi inte är ett så hett segerbud i det här loppet den här gången. Då har vi för några då som vi vill ta med istället utav de som kanske har lite mindre procent på sig. Ja, vi har ju tippat 6 Call to the Bar som har varit riktigt fin i 2 raka segrar. Hästen kan ju bli lite vass ibland, men det är kort distans nu. Så det är ju ett klart plus och det är formstarkt intryck på den hästen.
Och om vi ska hitta några utav singelprocentarna som man vill plocka med när vi chasar bort några av en av de mer betrodda. Ja, vi har ju faktiskt lagt nummer 7, Global Black Money, i en högre procents segerchans än vad Mr. Brilliant i. Och ser nu att 7 Global Black Money då är just nu bara 7% här, så att det är klart intressant. För hästen var väldigt fin vid segern näst senast, då gick utvändigt ledaren större delen av loppet. Och det var kort distans då. Senast så var det V75-lopp och då föll någon lätt med som fyra där, fick inte riktigt fritt heller, där Elin Seth spurtade till seger och ja, följde med bakom Global Benefit på fint sätt. Dessutom vankas det ju barfota runt om den här gången på Global Black Money, och det kan ju vara väldigt intressant att på en fullt tänkbar skräll här som vi ser det. Okej. Sista hästen vi nämner, nummer 2 Senato. Varför ska man kanske titta på den om man har plats med så många sträckor i det här loppet? Ja, nej, men den tycker jag var fin vid segern i årsdebuten då näst senast. Sen provade man V75 förra gången. Då blev det galopp i starten. Vi har voltstart då, nu är det bilstart. Hästen har gjort 7 bilstartslopp utan att galoppera. Har spår 2 i bra läge också. Carl-Johan Jeppsson. Och väldigt låg procent här på nummer 2 Senato. Så det är den tycker jag man ska passa. Det låter bra det. Då har vi allting klart för oss. Det är ju klart mycket att läsa på. Vi ska ha en liten live-rapportering imorgon, Rickard. Vem är det som styr den? Ja. Det låter bra det. Vad är det du siktar på att ta reda på imorgon? Ja, det blir ju ja, en hel del nya intervjuer då. Exakt vilka det blir är väl inte klart i nuläget, utan det ska man ju grunna på. Se vad vi kan plocka fram för information, och sen så blir det ju ja, allt det senaste nytt man kan hitta då till V75. Och så ska jag försöka svara så många frågor som möjligt som kommer in då i våran frågebox från läsarna. Så att det ska väl bli en hel del matnyttigt får vi hoppas inför V75-omgången. Det låter bra, Rickard. Då ser vi fram emot fina lopp på Gävletravet, och vi önskar alla er som tittar på det här lycka till.